Den som ska söka till e-sport, är en person som tycker det är kul med e-sport eller den som har hoppet om att bli en e-sportare i framtiden? Men man kan även söka till e-sport om man vill jobba med event runt e-sport eller streaming eller sådana aktiviteter. Det är profiler man får välja lite senare under programmet. Att man antingen får gå talang där man själv fokuserar på sin egna sport och spel eller event där man fokuserar på event runt omkring e-sporten.